Hallå Susanna! Jag gjorde en liten pirouette för dig. För jag blir extra glad när man hör av sig från Sveriges mest sydostligaste punkt, nämligen Torhamn. Har du det bra? Jag förutsätter att du har det bra. För du skriver ju att det är Sveriges sommarparadis. Men är det sommar nu? Nej, det är inte sommar. Det är vinter. Men är det ett paradis på sommaren så bara antar jag att det är ett paradis även på vintern. För ni har ju tefat, stora pizzor som Susanna trycker i sig varje dag när hon går ner till Torhamn centrum och beställer ett tefat. Kan jag få tefat, säger hon. Och så får du tefat. Eller så äter du kakor. Har du något jobb, Susanna? Eller vad gör du? Sitter bara och trycker i dig pizzor och kakor hela dagarna. Men det är rätt. Man ska ha att göra sen också. Ut och spring med dig om du ska bli av med alla kalorier. Det tycker jag du borde göra. Springa lite. Men du ser en bra bild tycker jag. Där. Jag såg bilden.